Täby kommun har tillsammans med Stockholms läns museum gjort en guidad tur om Näsby slott. Nu kan du upptäcka Näsby slotts historia på egen hand med hjälp av appen Upptäck historien. I appen kan du läsa om några av Stockholms fantastiska slott, där Näsby är ett av dem. Turen innehåller 16 stopp och berättar om en spännande historia från stormaktstidens Sverige till konstsamlingarnas tid under tidigt 1900-tal. Visste ni att slottet nästan brann ner 1897? Den här asken, yttermurarna och entrétrappan var det som blev kvar av slottet. Ladda ner appen Upptäck historien och lär dig mer om Näsby slott i Täby.